Revolven befinner sig i fredagsrusningen på Scandic Grand Central mitt i Stockholm. Där vi sitter i lobbyn numera och tar upp den här, vad heter det, lifestyle-konsignerplatsen. Hon får komma hit och jobba sen när vi har pratat klart. För Revolven har fått besök av en, i mitt tycke i alla fall, en av de mest mångsidiga skådespelarna vi har i Sverige. Välkommen hit, Jakob Eriksson. Tackar, tack. Vilken ära att få ha dig här. Det har man ju sett sen man tittar på Bolibompa själv. Nästan. Ja, men det är börjar bli gammal alltså. Eller gammal alltså. Jag har hållit på ett tag liksom, känns det som. Ja, du har gjort en del. Det var mycket Bolibompa ett tag faktiskt. Ja, du har gjort mycket olika saker har du gjort. Jo, men det var alltså, jag har på något sätt. Alltså det var inte tänkt från början. Jag kom in genom, alltså man kan säga, den komiska svängen med Måns och Hannes. Ja, just det. Adam och Eva var det här. Åke Brown. Ja. Just det, den. Innan dess hade jag bara spelat komedi i Sala och gjort såna här komiska saker. Just det. Men efter scenskolan så tänkte jag att jag skulle bli seriös på något sätt. Ja, ja. För det var någonting där i början. Jag tyckte inte att komedi var så där, hade lika stor impact som tyngre dramer. Så där. Men hade det större impact, tycker du? Nej, mindre impact. Mindre impact, okej, ja. Men det är fel, tycker jag. Jag tycker komedi, alltså framförallt tunga saker med komiska inslag tycker jag slår på mig ganska mycket mer. Det är liksom, ger ett större avtryck hos mig. Du, ska vi börja från början? Börja från början. Om du skulle beskriva ditt yrke för mig som om du inte, eller som om jag var en utomjording, som Annika Hallin sa. Men jag är en utomjording som ska veta vad en skådespelare gör. Vad gör en skådespelare? Ja, det beror på vilken utomjording det är. Ja, yes, it got you boxer. Vilket sprung. Ja, alltså vad är teater? Alltså jag lyssnade på någon av dina poddar förut och då var någon som sa någonting om lek. Och det håller jag verkligen med om. Det är en lek. Mm. Jag tror inte man får glömma det. Att det är en lek med allvar. Och liksom sen i, efter ett tag så blir det ett sätt för mig då att utforska och förskjuta själen åt olika håll. Sådär. Men att förskjuta själen in i någon annan karaktär för att sen förmedla ett budskap, det är teater. Och framförallt så är det någon som tittar på det. Det var fint uttryckt, jag. Förskjuta själen. Ja, ja, det blir ju det till slut. Uh-huh. För, alltså, men alltid en del av sig själv i det? Ja, det måste jag. Jag kan ju bara utgå från mig själv. Liksom. Just det. Jag tror i och för sig att skådespelaren kan spela alltihopa, men på sitt sätt. Alla roller, fast på sitt sätt. Ja, just det. Du är av den uppfattningen att alla skådespelare kan spela allting, fast de gör det på sitt sätt. Ja, på sitt sätt. Det kanske inte blir som de hade velat, men jag tror att alla kan spela allting, fast på sitt sätt. Intressant. Du, om vi backar bandet ända till, du var noll år. Ja, noll år. Bakgrund och uppväxt, och hur kom skådespelartankarna in i livet? Alltså, jag är född i Västerås sjukhus, uppväxt i Sala. Ja, vad hände sen? Alltså, det fanns en amatörteatergrupp som heter vad heter de nu igen? Ja, shit, samma. Oh. Men det var också en annan grupp som hette Dramatik- och filmgruppen på gymnasiet, Kungsängens gymnasium i Sala, Kungsängsskolan. Och där var första gången jag på något sätt drabbades av teater. Inte att jag sökte upp det, utan jag drabbades av det. Okay. Det var så att jag blev inkastad i en dag i få fars av några kompisar. Och tyckte de så här, men du som lirar trummor, du är van att stå på scen. Ja, du lirar trummor? Ja, jag har gjort det hela. Längre än jag hållit på med teater. Okej. Okay. Men var kommer det musikaliteten ifrån då? Det är i familjen eller? Det har jag ingen aning om. Alltså det har alltid varit ganska nervig själ, så att alltid trummat på händerna och benen och hållit på och sprungit omkring. Men så är det väl, man är alltid världsmästare på lufttrummor. Ja, jäklar vad bra man är. Ja. Men sen så, ja, men trummor är ju min stora passion egentligen. Mm. Lirar du något band nu då? Eller? Nej, tyvärr inget band nu, men jag har mina trummor står framför sängen, så det är perfekt. Kan gå upp och lira ett gäng. Men jag har så digitaltrummor nu, så det inte blir så här, grannarna blir mindre. Så sura. Nej, på det. Just det. Ja, men då blir man inkastad den Dario Fo-pjäsen. Och då var det som jag blev slagen av en slags blixt. Alltså. Shit, här är jag hemma. För att, men det här var före amatörteatertiden? Nej, det var under samma tid. Ja. Nej, det var precis innan det. Mm. Precis, naturligtvis. Och då var det som att jag försvann från mig själv ett tag. Det var helt skönt.
det var väldigt skönt att slippa sig själv en liten stund. Mm. Men trivdes du inte med dig själv då? Eller? Jo, absolut. Men det var ändå, det här var något helt annat. Mm. Det var som att jag försvann in i något, en annan värld, en annan dimension liksom. Mm. Och den grejen jag försökte behålla, den där första oskuldskänslan kring det här med att stå framför folk, stå framför en publik, framför ett budskap, säga de här texterna och vara inne i det med inlevelse och känsla. Sen så har det på något sätt kanske förfinats eller tagit andra vägar under mitt liv, men den första kicken var ju enorm. I och med att jag är lite kicktorsk så var den helt otrolig kick. Mm. Jag känner igen det där, när man kom in i amatörteatervärlden, ja, så plötsligt helt, så här, vad är det här för någonting? Vad är det här liksom? Kan man göra så här? Ja, men det slutade med att jag satt i aulan och skrev sketcher och höll på med olika revyer och där. Mm. Och var inte på lektionerna så mycket. Så, att så det var verkligen kallet där direkt då? Ja, det är många som säger det till mig, att liksom, du har haft väldigt lätt för det. Jag säger bara, nej men vilket sätt då? Ja, men du har inte haft något val. Så bara, nej. Nej, fan, jag har inte haft någon val. Alltså. För valet blev naturligt. Sen var det bara klockrent. Det var liksom bara ett tunnelseende. Liksom. Okay. Och det tackar jag gudarna för. För jag vet ju många som sliter för att hitta sitt kall på olika sätt. På olika yrken eller olika liksom, utbildningar. Så här. Men för mig var det där så konkret. Så det var svårt att ta sig därifrån. Men du gjorde... Alltså du gick till teaterutbildningar direkt efter gymnasiet. Nej, jag åkte faktiskt till Stockholm. Jag gick i en slags exil till Stockholm, som alla gör. Ja. Eller de flesta i närheten av Stockholm. Och så började jag någon slags teaterverkstad som låg uppe på Drottninggatan förut. I 2 år. Mitt i det andra året så var någon som sa att han skulle ner och söka. Men då vågade inte jag hänga på det året. Till scenskolan? Ja. Det var bara en skola jag ville gå. Det var Göteborgs. Okay. Teater- och operahögskola heter det då, nu vet jag inte vad det heter. Ja, det heter nog teater- och operamusikal. Jaha, ja, just det. Ja, kanske, så kanske, ja. Jag ville bara dit, för jag hade haft en pedagog därifrån som berättade om deras sätt att jobba. Mm. Men kände du till de andra sätten också? Nej, inte någonting. Nej. Jag hade precis kommit från Sala, vet du, och allting var stort och högt och lågt och mycket folk överallt. Så jag åkte ner och prövade, så kom jag in. Alltså, Första försöket? Ja, jag skulle bara åka ner och testa hur det var. Och jag hade så himla roligt under sökningen, så att men det gick bra alltså. Ja, det är lusten där som kommer tillbaka, att man har lust. Ja, alltså det var nog kanske tur att jag kom in, för att jag vet inte om jag hade orkat söka flera gånger. Nej. Sådär, för mig alltså. Vad gjorde åren med scenskolan med dig? Jag tror att de... För det första var det helt fantastiskt. Det var helt otrolig tid alltså. Vi får gå till Australien och spela Strindberg där nere. Ja, det var helt fantastiskt. Han hade fantastiska lärare. Men vad som gjorde de egentligen med mig? Ja, men det var precis som att de... Innan dess hade uttrycken varit i 180 grader. Så liksom, sprutat ut uttryck. Jag tänker, du hade ju amatörteatern ändå i dig lite. Ja, men det var allt på en gång. Det var 100% till latin. Jag hade uttryck, så var det 100%. Och det var skitkul. Det var verkligen kul. Men det var precis som att de fokuserade min energi och kanaliserade viljan på något sätt sådär, till något mer stringent. Och det var väldigt kul, för det kostar inte lika mycket då. För då kan man hitta det specifika uttrycket istället. Just det, istället för att stå och vara jättestor. Jag står och mulna alltså, och yla i största allmänhet, sådär, liksom, vilket jag gjorde innan. Ja. Och det var i och för sig väldigt roligt. Men det är väl då det läget man går från vara teaterapa till skådespelare? Kanske. Ja, det där teaterapa, det ordet är väldigt roligt egentligen. Ja, det är som att vi är apor, det är vi ju verkligen inte. Nej, tror jag. Jag har alltid varit en teaterapa. Ja, det där är svårt. Jag har svårt för det uttrycket. Men det kan ha lite med lite fisförnämhet här. Men nej, fan, jag gillar inte det ordet. Men jag förstår vad du menar. Ja, men det var väl så att de fick mig bli en tänkande skådespelare än en utlevande skådespelare på något sätt. Sådär. Så att jag hade väldigt nytta av scenskolan. Men började du jobba direkt när du kom ut så? Ja, började backa teater i Göteborg. Och det var en fantastisk tid alltså. Men det var tung miljö att spela för bara ungdomar. Alltså du vet, några 500-600 ungdomar. Som vissa vill se det, vissa vill inte se det. Och ja, det var hemskt. Ja, men vissa vill vara där, vissa vill inte vara där. Men de man
som de man fångade, de var helt lyriska. Det var ju verkligen rock'n'roll. Alltså. Ja. Vi gjorde några uppsättningar där nere som var helt magiska. Men var det specifikt till ungdomar då? Sådär, att ja, nu, bara, nu ska vi berätta alltså, samhällssaker. Ja, Backa är ju barn- och ungdomsscenen. Mm. Göteborgs stadsteater, barn- och ungdomsscen. Om jag har rätt i det fortfarande. Det har du säkert. Du har säkert rätt. Ja, jag har rätt i allt. Ja. Nej. Du befinner dig på den plats yrkesmässigt idag där du vill vara? Ja, jag vet inte. Alltså jag vet inte. Alltså det finns ju allt. Gräset är alltid grönare än på grannens tomt. Jag vill ju alltid vara någon annanstans egentligen. Men det har börjat lugna ner sig med åren faktiskt. Jag har... Mm. I livet är jag extremt nöjd med var jag är någonstans. Ja. Det har börjat infinnas ett lugn i mitt huvud som är helt... helt fenomenalt. Det kan komma alltså fortfarande, för jag är något yngre än vad du är. Så att... Jag lovar det gör det. För mig gjorde det i alla fall. Funkar det på mig så funkar det på alla. Ja, just det. Nej, men yrkesmässigt, jag vet inte. Jag har varit lite ifrån i yrket nu ett tag och sen efter vi filmade där i höstas. Så, ja, jag vet inte. Alltså, det börjar klia i fingrarna nu igen. Liksom. Mm. Men är det självvalt att du har varit ifrån yrket? Ja, både och. Mm. Jag behövde det. Mm. Av olika anledningar så behövde jag det. Ja, just det. Ladda batterierna lite. Ja, verkligen. Mm. Om du skulle då titta generellt på den svenska skådespelarbranschen, ja. Hur skulle du beskriva den? Hur den ser ut idag? Alltså saken är den att nu när jag egentligen fått lite tid för mig själv så tittar jag väldigt mycket på serier, filmer, verkligen masskonsumerar film och tv, serier. Då slås jag av hur bra vi är i Sverige. Alltså vi är väldigt bra, vi är ganska... Vi har en tyngd, vi har ett allvar som inte är så pamflettartat, inte är så tecknad filmkänsla, utan det är liksom... Jag kan inte förklara det med att det är ganska tunt skådespeleri, tycker jag, överlag. Förutom då vissa otroliga pärlor, naturligtvis, i tv-serier. Men överlag tycker jag vi har en... både djup och höjd i Sverige. Mm. Och, ja. I alla genres? Ja, det tycker jag. Tycker jag verkligen. Tittar man tillbaka och tittar man på de unga nu som kommer. Ursäkta. Alltså de unga har väl en annan syn på det här yrket tror jag. Än vad vi har. Som har hållit på enligt mig ganska länge. Men det finns väl något mål på ännu längre naturligtvis. Men det finns väl den här, jag vet inte om det saknas den här vördnaden för det här yrket på något sätt, att det är en andra mission än vad jag hade när jag kom och började, just tror jag. Jag vet inte, att det finns en slags... Men jag kan förstå vad du menar, känslan kan det vara så här att... Det ska gå så jävla snabbt va, och det liksom ska vara så att, om jag har inte liksom breakat inom 4 år, då lägger jag ner. Att det finns den tendensen, istället för att bara, nej men vänta nu, man är den här... Av gamla erfarenheter så får man jobb. Nu är det som att man får jobb av att man känner folk mera. Just det. Och det har förändrats väldigt mycket. Och jag säger inte varken emot eller för det. Men det har bara förändrats. Men det måste också vara hur man ser på yrket. För att det var någon av mina gäster som berättade en gång. Alltså, hellre liksom då få arbeta med sitt yrke. Och kanske spela de stora rollerna på en liten, liten landsortsteater. Mm. Än att liksom aldrig få göra det på en nationalscen. Mm. Bara för att man inte får göra det. Utan... Och det beror ju på hur man ser på yrket. Liksom, hur man... Och jag tror att nu ser man det. Att då ska man hellre göra en liten pytteroll på nationalscen än att göra stora roller och verkligen vara förkovra sig i yrket och utvidga sig själv i yrket genom att arbeta. Jag tror att Simon Hoffman som sa någonting om det. Att, var en och hur och när som helst när jag kan skådespela så ska jag göra det. Mm. För det är min plikt mot mitt yrke. Och det handlar väl också om att synen på yrket har förändrats. Att det är, man möter någon på stan. Ofta yngre generationerna säger så här, är du kändis? Och sen, eller vad menar du med det? Brukar jag fråga. Ja, men är inte du så här syns på tv? Ja, du menar skådespelare? Ja. Det är typ samma. Ja, men precis. Att det finns liksom att, är du programledare eller skådespelare? Det är typ samma sak. Mm. Men det finns faktiskt en ganska gedigen utbildning. I varje fall när jag gick så att det var en väldigt gedigen utbildning. Och den är otroligt... Ja, det var 4 år då va? Ja, 3,5 år hade vi. Ja, just det. Det var Stockholm som hade 4 då. Mm. Men då var det som att...
Jag är otroligt stolt över den utbildningen. Jag är otroligt stolt att jag gick den. Men sen så finns det ju jättemycket skådespelare som inte har gått någon utbildning, utan som är asbra ändå. Mm. Så det har förändrats. Men jag lägger ingen värdering i det. Men det har ändrats bara. Mm. Men det är lite senare fråga, men är det din syn också på att förändrats, att yrket har förändrats på det sättet? Eller tycker du att det är den generella synen? Eller hur har din syn förändrats på yrket för dig? Från att du liksom gick ut scenskolan tills idag. Jo, men det kan, om du menar att det är en åldersgrej av detta, så tror jag verkligen det är. Jag har fått mer vördnad för det här yrket än vad jag hade i början. Mm. Då var jag mer en slags backhoppare utan skidor som bara kastade mig ut. Så här, wow, vad coolt, jag har ångest liksom. Mm. Utan nu är det mer liksom, men varför det? Okej, det är mer detektivarbete nu än vad då. Mm. Men var det så när du gick ut att du var som de flesta är? Nu är jag kung, nu ska jag förändra världen. Absolut. Ja, absolut. Ja. Jag hade långa föredrag i omklädningsrummet på scenskolan för ettorna när jag själv gick i trean. Och så hur man skulle spela teater. Ja, okay. Men det fick jag bitet där ta upp ganska snabbt. Härligt, vi hostar här. Ja, men det är så här. Det blev förkylning, rök och allergi. Ja. Allt på en gång. Allt på en gång. Har du någon yrkesmässig förebild? Och shit, jag har massor alltså. Mm. Någon specifik som du vill lyfta lite extra? Ja, Simon Hoffman till exempel. Mm. Han är ju också för tillfället död. Ja, men det är fortfarande, det finns ju filmer som jag tittar på. Nej, men han har sånt mjukt sätt att spela så man blir alldeles matt. Mm. Det är väldigt många som tar upp honom som förebild. Vad är det som gör honom så bra då? Nej, men han är så blodigt ärlig. Han är så... Och så mjuk uttryck, han är verkligen inte den här amerikanska kantigheten av att nu är arg, nu är jag ledsen, nu är jag glad. Utan det är som, ja, just det. Det är lite meme-känslan, utan det är så lugnt och fint liksom. Mm. Men så tycker jag som alla andra, jag tycker Al Pacino när han var yngre var svinbra. Han har väl blivit mer träig nu på senare tid. Ja, han har väl gjort lite mer för pengar bara också nu ett tag. Och så tidiga De Niro och... Ja. Det finns en hel del kvinnliga också som jag tycker, Judi Dench till exempel. Mm. Sen ja, att hon håller på liksom. Ja, det är fantastiskt alltså. Hon har bredd alltså. Mm. Den tanten kan. Shit, det är många svenska skådespelare också som jag verkligen högaktar. Mm. Men det tar vi en annan gång. Ja, vi behöver inte... Inga namn, inga namn. Glömda. Nej, inga nämnda. Inga nämnda. Om vi fokuserar lite på din egen process i yrket när du hanterar en roll. Ja. Hur, har du någon... Ah, shit, jag har fightats med det där alltså. Har du någon mall? Eller, nej, jag har inte någon mall. Det är olika också, tv, teater, vet jag ju såklart. Men... Ja, det är extremt lätt för text än så länge. Ja, det är ju otroligt bra. Ja, det är väldigt bra. Men det gör också att... Alltså, det som är bra är att jag lär mig text extremt fort i början. På någon vecka eller sådär, några dagar, så sitter texten ofta i alltihopa. Till 80%. Mm. Och sen blir jag lat i textarbetet. Mm-hmm. Så att liksom man tänker, men gud, kom igen allihopa. Sen så bara, kommer han samman och kör om det. Slutveckorna så bara, då har man 20% kvar. Medan de har tragglat med texten och har varit det här, liksom, de här bra skådespelarna som botaniserar och kör i djupet av texten. Medan jag lär mig det jävligt fort och liksom, det går extremt, nästan för fort. Så jag försöker hålla mina hästar lite grann, men det är väldigt svårt alltså. Men jobbar du... Jag brukar ofta gå på den här intuitiva sanningen som ofta för mig hamnar rätt. Mm. Och det känner jag vid en läsning av en pjäs. Okay. Och alltid utifrån texten då? Ja. Mm. Man vet vilken regissör det är. Tänker man så här, så får man texten, så läser man den. Och sen så bara... Dunf! Ja, jag vet precis. Och det är inte att skriva mig själv på... Liksom så här, klappa mig själv på ryggen och tycka att jag är bäst. Utan det är bara... Det är så. Det är som att det slår en blixt från himlen igen då, liksom. Mm. Och där får jag verkligen slita för att inte gå vidare på det. Utan att jag måste hålla igen. Mm. Hålla igen. För att annars är det sprut åt alla håll på en gång. Men så söker du sanningen ofta i texten först? Eller, hur? Nej, det är bilderna. Alltså jag får bilder, tror jag. Mm. Jag får bilder av allt. Sådär. Det går blixtsnabbt. Så det är någon slags bild jag får. Och sen så blir den fördjupad till ett slags... mental närvaro i huvudet och sen så
utkristalliserar det sig till ett slags uttryck sen. Men det är någon slags den processen, tror jag. Mm. Bilden, pang, inåt, sen så i ett uttryck. Så det är både lite inifrån ut, utifrån och in? Ja, precis. Det utifrån och utåt ibland faktiskt. Ja, just det. Nej, men jag vet inte. Jo, det är en himla sörja i början. Mm. Och sen så tror jag det är bra med den här långa repetitionstiden som vi har i Sverige. Att man hinner då gå den här... Det är många som pratar om den här cirkeln. Man kommer tillbaka ändå dit man var från början. Men den vägen gör också att man blir mer och mer stringent ju mer man jobbar liksom. Så jag tror på långa reperioder som vi har här. Hur är man filmar? Det är inte lika... Nej, men det är där. Alltså, för det första så är det väldigt kul, men det är väldigt mycket väntan. Och sen så får man roller på när man sist gjorde på tv. På teater, det är där man utvecklas som skådespelare. Och får pröva olika uttryck eller pröva olika... förskjuta sin själ åt olika håll hela tiden. Men på film är det ju, och tv, så är det ju mycket det att... det man gjorde sist får man nästan en roll på som ungefär samma. Mm. Och kunna texten, var Anthony Hopkins som sa det, så know your lines, be there in time, know your lines, and do as the director tells you. Och det stämmer, det är bara gå in och köta, och sen så försöka få lite innehåll i det, så funkar det liksom. Så nästa gång blir det blir en ny polischef i en ny serie? Ja, jag befarar det alltså. Skägget är ju kvar. Ja, just det. Men det är av lättja. Ja, men det. Du var ju så fin och återhållsam där innan vi började. Det var så... Ja. Ja, men det där med återhållsamhet är väldigt kul att botanisera i. Mm. Att välja bort. Nej, jag behöver inte. Nej, jag behöver inte. Nej, det där, nej. Inte där, nej, inte där heller. Där. Ja, precis. Då kör vi det. Mm. Och det är väldigt häftigt. Och det kunde jag inte när jag var yngre. Det blir också mera kraft i den här rollen. När man väl har valt det. Ja, och mera dynamik. Ja. Om en sån roll blir till exempel förbannad. Men det är som så här, hold it, hold it. Hold it. Tills man har liksom... precis. Go. Ja. Och det är väldigt coolt alltså. Men för mig har det krävt massor med år innan jag har nått dit liksom. Ja. För då har första intrycket bara kört på det liksom. Istället för bara, ja, där kommer ett intryck. Ja, där kommer ett till intryck. Ja. Fast och inte bara bejaka hela tiden. Utan... Nej, precis. Och ibland så är det ju vissa roller som bara bejakar. Och det är ju askul. Mm. Sebben gjorde Molanders. Han var ju en advokat i en tv-serie som gick förut. Och en advokat som bara ville väl. Men allting gick åt skogen. Allting bara gick åt putten. Och sen så då... Han var som en gammal gädda. Han högg på allting. Liksom. En gammal gädda, ja. Jo, men precis. Han bara... Kma. Ja. Ja. Det är roligt. Det är ett roligt yrke alltså. Ja, det låter som att du fortfarande verkligen brinner för yrket. Men man blir ju slut alltså. Ja. Och det är kropp och själ. Alltså, ja, jag beundrar dem som är på teatrarna längre tider. Mm. Och ligger på en produktion och spelar en annan. Och repar, så har de premiär på den. Och så börjar de repa någonting annat dagen efter. År efter år efter år. Alltså det är helt beundransvärt. Att de håller mentalt liksom. Ja, det är mycket maskin. Man måste känna sig lite som en maskin. Ja, men de flesta är ju asbra fortfarande. Men jag förstår inte hur de gör. Jag blir helt slut efter ett år kanske. Mm. Ja. Det kanske är en annat. Det är när man är från Sala. Man är från Sala. Man tar åt sig allt så mycket. Eller hur? Ja. Du har skådespeleriet alltid varit liksom självklart. Har du vacklat i yrkesvalet någon gång under karriären? Jo, men det gör man ju hela tiden, tror jag. Jag gör det hela tiden. Mm. Alltså, jag kan med avund titta på de som kör taxis. Liksom, så här. Åh, tänk vad skönt. Mm. Eller de som sitter på kontor när man cyklar till någon teater någonstans. Ja, där sitter de och jobbar. Gud vad skönt. Och så tillåter mig själv att tänka den tanken till slut. Då bara så här, får jag så här rysningar och röda utslag på händerna. Och sen så, kommer man in på teatern och så, det här gör det hemma. Ja, men det är så mycket virrpann och sköna människor som man kan prata högt och lågt med. Alltså, och med på olika sätt och vara hur som helst. Ja. Det var förut var det någon som sa, men i skådelsen är ju så jävla ytliga. Liksom. Men tvärtom, alltså, vi är... Ja, jag har aldrig träffat några människor som går så snabbt emellan det höga, pratar om fotboll, blablabla, sen bara pang. Ja, shit, det var jävligt jobbigt. Och det går så snabbt. Mm. Och det är liksom att det finns inga raster, det finns inga livlinor, utan vi är såna, tror jag. Och tycker om det, att det är lite fritt fall ibland. Mm. Ja, det måste ju vara det, alltså, för att ha åtkomst till sig själv i det här man gör. Ja, och tillåta sig själv att vara i fritt fall. I fritt fall så händer det ju saker. Ja. Men det är skönt att kunna mjuklanda. Alltså. Ja, för kraschlandar man så blir det jobbigt. Ja, det blir jättesvårt. Mm. Det tar lång tid efter en kraschlandning. Det gör det verkligen.
Och det kan väl hända liksom i ett rollarbete eller vad som helst, att man liksom har jobbat fel eller jobbat för hårt. Eller... Ja, absolut. Absolut. Du, vad skulle du säga är viktigast? Om vi bara tar det lite, på tal om att vara lite djup. Ja. Vad är viktigast att ha inom sig för att vara trovärdig som skådespelare? Nyfikenhet och liv, liksom. Jag är så glad i det här ordet naivitet. Jag tycker det har fått en otroligt felaktig klang att naiv är barnslig och dum, men alltså ett barn är ju aldrig dumt. Nej. Utan är väldigt nyfiket och väldigt ja, men alltså gå in i ett jobb och inte färgas av sina liksom, ja men det där blir lite jobbigt eller det där. Utan gå in helt naivt i ett jobb och säga att okej, vad händer idag? Liksom, vad är det här? Så att man utforskar saker och ting som om det vore den första dagen. Alltid vara där som att det är bara, jag har ingen aning. Jag har ingen aning vad som ska hända. Mm. Så det tror jag, naivitet och nyfikenhet. Ja, det är in, ja. Men nyfikenheten då, hur skulle du beskriva den? Alltså, är det inför liksom det som komma skall, eller är det för yrket hela tiden? Eller? Jag tror att man måste, eller jag behöver stänga av yrket då och då. För går jag och är i yrket, då slits jag i bitar, tror jag. Mm. Men jag tror att... jag menar, nyfikenheten är, tror jag, att våga lämna sig själv i fred när man jobbar. Att lämna sig själv i fred helt och hållet. Mm. Och försöka bara lyssna och vara nyfiken på vad den andra gör. Mm. Och för de stora misstagen brukar ofta komma... Och vara nyfiken vad som händer i mig. Ja, precis. För de stora misstagen kommer ofta när du börjar lyfta ut dig och så tittar du på dig själv utifrån. Ja, ja. Då är man illa ute, har jag fått lära mig. Ja, fast kan också vara bra. Alltså, ibland så kan det vara bra med det här tredje ögat. Så bara, aj, shit, alltså dämpa. Nu är du ute och far i... långt ute i gradängen och far igen. Mm. Så dra tillbaka och fokusera och ta det lugnt. Och så bara andas och bara koppla på den där... Förneka nuet. Lite. Ja, eller bara på något sätt vara i nuet. Mm. Vara där, liksom, och höra ljud och se på varandra. Och, ja, det där nuet är coolt. Alltså. Ja, det där är intressant. Och så klyschan då, att du är väl aldrig bättre än din medspelare? Nej, alltså det var det som var så coolt också med Göteborg. Det var att jag är bara genom dig. Mm. För jag möter dig på scen. Jag är genom dig. Mm. Genom dig är jag. Och det är väldigt skönt. Det är ett skönt sätt att spela. För då slipper jag vara i mig själv och grotta. Mm. Utan det kommer. Det är bara lite på det kommer. Där är också nyfikenheten. Vad händer i mig? Lita på att det kommer. Lita på att det uppstår. Och värdera inte det som uppstår hela tiden. Utan låt det bara flöda. Så får man se vad det tar en. Och sen får man sålla i det sen. I repetitionsarbetet. För återkommer det så är det ju oftast rätt väg. Ja, jag tror det. Det är väldigt lätt i varje fall. Det är en lätt väg. Ja, lätt och rätt väg. Jo, men det är just att inte värdera allting. För då blir det snårigt, tycker jag. Att hela tiden värdera. Nej, fasken. Den här ångesten. Jag tycker ångest är jobbigt alltså. Alltså, ta upp det. Mm. Använd det lite grann. Mm. Sen sålla bort det. Eller vad du nu behöver göra liksom, för att komma fram. Mm. Ja. Vilken är den roligaste föreställningen du har gjort? Respektive vilken föreställning eller produktion är du mest stolt över? På A frågar jag. Nej, svarar jag, menar jag. Jeopardy. På A... Eller på, ja, men det jag tycker mest om det jag gjort, det är Fröken Julie i Göteborg. Mm. Roligast? Ja, det var som att... Det var som i... Ja, det var helt otroligt. Man klev på Strindberg och bara åkte. Mm. Och stod man där på plåttacket och bara, vad fasiken var det där? Och allting var med. Just det, vad var det som resan. Hände? Ja, just det. Helt fantastiskt var det. Och det var ju en rätt ålder också. Det var en bra ålder jag var i. Allting var, stämde. Sen är jag stolt över både den och vi gjorde Rosmersholm på Dramaten för ett tag sedan. Mm. Den är jag väldigt stolt över. Och den tycker jag också var väldigt rolig att göra. Jävligt knepig att spela, men det var roligt att jobba med. Så det är de två, tror jag. Vad uppdatera oss på den, vad är det för pjäs? Rosmersholm. Ja. Det är Ibsen, regisserad av Stefan Larsson där på Dramaten. Mm. För några år sedan. Det räcker så. Precis. Vad tror du att scenkonst kommer ha för betydelse i framtiden?
Jag tror att den kommer gå åt olika vägar. Den ena kommer bli mer och mer preciserad teater. Mm. Och den andra kommer bli mer och mer populärinriktad. Mm. Blir ännu mer så bred och populär, alltså populär underhållning. Medan det kommer bli en genre som blir ännu mer preciserad till att vara ren renodlad scenteaterkonst liksom, mm. fast ännu mer förädlad. Mm. Och jag tror att den stora massan av publiken kommer att söka sig till den populära, lätt mottagliga, och jag värderar inte det, bara se att det, och den andra kommer vara för ett fåtal fast väldigt väldigt uppskattat, tror jag. Jag tror det kommer delas. Mm. Nu försöker teatrarna göra lite både och du tror att det blir väldigt vilset och blir lite utan identitet. Alltså. Hur viktigt är det att använda teatern som ett politiskt verktyg, tycker du? Mm. Jag tror man kan använda det absolut till ett politiskt verktyg, men jag tror inte det ska vara själva grunden i teatern. Mm. Jag tror att politiska uttryck, det finns det ju överallt. Frågan är om teater är liniment för sinnena eller uppfostran. Liksom. Mm. Och jag tror mer att det är liniment för sinnena. Någonstans är det väl å andra sidan politik i allt, eftersom man speglar samtiden och ja, vad det nu är. Så är det. Och de flesta pjäser man läser, som är gamla eller nya, de speglar någonting i samhället. Mm. Som bra det var böcker då, spelar liksom också någonting i samhället. Och det kommer vi inte undan, hur vi än vänder oss. Nej. Och det tycker jag är väldigt bra. Mm. Men som sagt, jag tror det kommer bli en... Ja, jag tror det kommer bli en sån här splittring i det där, mm. i scenkonsten. Precis som du pratade om innan, med bilar. Ja, med bilar, ja. Att det kommer att bli en splittring med bilar. Att vi, ja, det tror jag hoppas verkligen. Att vi kommer går mot det ekodynamiska samhället. Ja, det hoppas jag verkligen. Mm. Men är du lite torsk på det, sådär, alltså, eller om man kan säga så? Ja, men jag har äntligen skapat ett slags här, kanske, men det... fossilfritt hem, och jag är så nöjd över det. Liksom. Just, du eldar inte med olja alltså? Nej, det är bergvärme och elbil och sådär. Så att, det känns väldigt bra, och jag tror att det är den vägen vi måste gå. Mm. Annars kommer vi inte kunna spela någon teater. Nej, ja, just det. Utan du kommer stå och jula på någon parkeringsplats som är söndersprängd, liksom, ja, förhoppningsvis. Ja. För oss själva, och det kan vara bra i självterapeutiskt... uppgift. Men jag tror att vi måste hålla koll på vad vi gör, alltså, och ta ansvar för där vi står. Om du ser på din egen scenkonst då, framåt, hur ser den ut? Ingen aning. Nej. Och jag vill inte veta det heller. Nej. Alltså. Det finns inga sådana här dolda drömmar och visioner som det är så här... Nej, de uppstår när jag får någonting. Ja. Så uppstår den här drömmen i det jag gör. Mm. Vad säger man? Gräv där du står. Ja, ja, den skulle man ju oftare göra då. Ja. Ja. Men det är väl en bra... Nej, men det är så kul det, för att förut hade jag... När jag var yngre så hade jag mycket sådana här... Åh, jag skulle spela den rollen och Rickard den tredje och de här grejerna. Men nu är det så att... Och det låter också som en klyscha, men... Den rollen jag får, det blir ofta... Ja. Nu jäklar. Kul. Ja, men det här blir kul alltså. Det här blir kul. Oftast. Rickard den tredje dyker ofta upp också när man pratar med många så här. Ja. Är det någon sån här generell drömroll för alla manliga skådespelare att spela Rickard den tredje? Men han är så komplex liksom. Det är kul. Ja. Ja, men sen har jag lite så där, jag tycker Shakespeare kan vara svårt om man inte gör någonting av det. Jag har gjort några Shakespeare grejer som har ömsom vin, ömsom vatten, men det är någonting med Shakespeare som måste... inte att sätta på folk skinnpaj och skottsäkra västar. Utan jag tror att man ska på något sätt låta regissören ha sin specifika vilja med det. Och köra det fullt ut med sitt eget bagage. Mm. Och låta det bli något nytt. Men jag tror inte man ska liksom förnya. Då kan man lika gärna skriva en ny pjäs. Hamlet ska inte vara en robot. Nej, det tror jag kanske. Det är jättekonstigt. Intressant. Ja. Verkligen. Hubblet. Hubbot. Hubblet. Hubblet, ja, just det. Varför ska vi ha scenkonst överhuvudtaget? Ja, det är en bra fråga. Varför ser man inte film? Eller varför går man inte ta en promenad ut i naturen? Ja, jag vet inte.
Jag tror väl att när man ser någonting bra så blir det helt magiskt. Så är det som att när människor uttrycker någonting och det sitter en grupp människor och tittar på detta, så blir det ett allkonstverk av de två. Upplevelsen och det man visar. Eller det man spelar. Mm. Och det mötet tror jag kommer vara unikt. Jag tror det har ju funnits sedan urminnes tider, det här uttrycket och mottagandet. Mm. Och det som uppstår däremellan är ju magiskt när det funkar. Mm. För skådespelaren är ingenting utan sin publik och vice versa. Publiken är ingenting utan skådespelaren. Nej, men jag kan ju stå ute i, alltså i någon skog här borta och yla en massa saker. Mm. Visst, det kan vara skönt för mig själv, men det uppstår inte det här mötet liksom. Mm. Som är ganska uttjatat uttryck, det här mötet mellan publik och salong. Liksom. Det är några äckorrar kanske som tycker att det är... Ja, men de skulle nog springa, tror jag. Jag tror att det är någon galning. Som... Nej, men det är svårt det där. Vad ska vi ha det till? Jag tror att det är, som jag sa, liniment för sinnena. Mm. Och det är inte att förakta att få det att bli lite lättare för folk att leva eller tänka eller få det att lättare lösas massa sådana här vattentäta skott mellan tankar. Mm. Kanske. Bra, liniment för sinnena, det tycker jag är ett fint uttryck. Förskjuta själen och liniment för sinnena, det är två fantastiska... Det är det vi tar med oss från idag. Ja, exakt. Ja, du var klar där med scenkonsten. Mm. Mm. Tror jag, det kommer sen mer kanske. Det gör det säkert. Du, vad skulle du säga kännetecknar en bra regissör? Vision och mottaglighet. Mm. Och tillit till oss, till skådespelarna. Mm. Men samtidigt har en väldigt stark vision. Mm. Kunnighet. Ja. Så en diktator och regissör är inte att föredra? Jag vet inte, jag har inte jobbat med någon. Nej. De flesta som man har jobbat med, som folk säger så, ah, okej, okay, den där regissören, ja, det är en diktator, det är en fulltalig. Det är inte alls vad det är. En extremt stark visionär. Mm. Man kan uppfatta olika kanske? Man kan uppfatta olika, och det är tack och lov så är vi alla olika. Det är fantastiskt, det är därför det är så kul. Men jag tror man möter man varandra på rätt sätt, så finns det nog inga diktatoriska regissörer, vad jag har mött i varje fall. Nej. Sen har jag andra åsikter. Men det handlar väl även där om så att prata med bönder på bönders vis, eller vad man säger. Ja, om det nu, ja, jo, så kan man väl säga. Jag tror att... Nej, jag tror att tar man människor på människors vis så blir det skitbra. Ja. Jag tror att det inte är något det finns inget trix av det där. Jag tror bara, jag hoppas att regissörerna är lyhörd på det man gör och ser det man gör och plockar upp det de vill ha. Mm. Och får mig att vara ännu bättre genom det samtalet, den kommunikationen. Hur stor del vill du ha i processen när du är skådespelare mot en regissör? Jo, men alltså... Jag måste behålla min process för mig själv. Ja. Den är ju bara min, den kan inte någon komma och säga. Den kan ju komma och påstå saker eller tycka att nu är det för mycket, det är för mycket sånt. Eller det är sånt liksom. Eller på det sättet som jag ser det, säger den då. Okej, okay, bra. Då kalibrerar jag om på något sätt instrumentet på något sätt sådär. Och gör någonting annat. Men fortfarande behåller jag mig själv liksom. Så att, men själva bygget och hela den tekniska biten och uppställningen, det bryr jag mig inte dugg om. Nej. Jag har nog med mitt alltså. Och känns det fel att stå dit och två steg dit och hit och dit, då säger jag ju det. Då måste man ju kommunicera om det. Mm. Och det där lyhördigheten och mottagligheten och förståelsen. Förståelsen för vårt yrke. Mm. En skådespelare är ju ganska skör i vissa processer. Mm. Och är man där och klampar för mycket just i den processen så kan det bli krasch. Och jag tror ju faktiskt att de flesta regissörer vet ju om det. Ja, och det är väl ofta där också kanske många regissörer jobbar med samma skådespelare om och om igen. För då lär man känna sina processer. Ja. Och då vet man exakt. Ja, precis. Ja, vecka ja, ja. Tre, ja. Dag fyra. Då kan vi inte prata med Jacob. Nej, precis. Utan då väntar vi till dag fem. Men det finns nog säkert många regissörer som är rädda för skådespelare. Och då blir det knepigt alltså. Mm. Om man inte liksom törs möta dem där, för vi är ganska stora virrpannor, vi har stora uttryck. Mm. Det måste väl vara ett förståelse från båda håll så att säga? Ja, visst, absolut. Mm. Absolut. Jag tror inte man ska stå och bocka och niga med kepsen i handen för en regissör, men jag tror att man ska vara lika mycket
som man förväntar sig att den ska vara lyhörd på mig, då ska jag vara lyhörd mot den. Mm. Så det är ett givande tagande där. Mm. Och ibland så klonar det med varandra. Ibland så blir det som en som det var, vum, kalibrer mot varandra. Och då funkar det strålande. Man känner sig alldeles fri. Mm. Samtidigt som man blir ledd till någonting. Och ibland kan man krocka också kanske. Ja, ibland kan man krocka. Men då är krocken en bra grej också. Mm. Om den leder någon vart. Ja, just det. Så man, så, det är väl tråkigt om antingen regissören eller skådespelaren positionerar sig och försöker vara cool. Att hit men inte längre, för det här är fan min grej. Alltså, det tror jag är fel. Jag tror bara, jaha, vad menar du? Vad är det här? Vad händer nu? Liksom? Mm. Nu står vi och grälar. Vad beror det här på? Mm. Och det kan bero på nerver, det kan bero på osäkerhet, det kan bero på självkänslan idag är jävligt taskig liksom, mm, hos någon. Dålig dagislämning. Ja, typ. Ja, men absolut. Ja, men för det kommer vi ofta in på också här, att det, skådespelaren är bara människa. Ja, gud. Och det är bara teater. Det är bara teater. Mm. Även för jag högaktar det och värderar det väldigt mycket. Men det är bara det. Mm. Sådär. Och det är ju lite därför den här podden kom till också. För att avmytisera liksom den här pedestalkänslan av skådespelaren. Ja. Skådespelaren är en människa, ett arbetande verktyg. Som sliter men, nästan mer. Men jag tror den här pedestalkänslan, den kommer nog av att det är folk som syns av och tittas på av folk. Mm. Inom alla yrken. Mm. Så blir det en pedestal. Jag menar... Jag skulle nog bli rätt starstruck om jag träffade Obama, liksom. Mm. Ja, det är klart. Ja. Jo, men sådär, liksom. Och, jag menar, han har ju ett otroligt mycket mer ansvar än jag har. Ja, han hade i alla fall. Ja, jo, men han är fortfarande, tycker jag. Ja. När han säger något. Och sen så, jag tror det där med pedestalkänslan, jag tror att i och med att det själva yrket och själva den här offentliga... personen blir mer och mer avmytiserad överhuvudtaget. Alltså, mm, det kommer inte kunna vara någon pedestalisering längre på grund av allt enorma informationsflöde vi får. Mm. Så att, jag tror det är svårt för mottagaren eller den tittaren eller upplevaren att kunna sålla i detta gytter av uttryck. Och det måste vara väldigt skönt på ett sätt att vara en uttryckande konstnär i ett land som Sverige. Det finns ju, när du jobbar till exempel i USA och är superstjärna, mm, då kan du inte ens, du kan inte röra dig ens. Du kan inte, nej, gå fritt, du kan knappt, nej, gå på toaletten hemma utan att det sitter någon och tittar på. Nej. Alltså det är ju verkligen ett... Men nu har jag aldrig upplevt det, jag ska inte säga någonting, för jag har aldrig varit där, jag har aldrig jobbat, nej, där. Jag vet inte hur de mår och hur de gör. Jag ser bara deras färdiga produktion. Mm. Men det måste ju vara ett hemskt liv. Mm. Ja, verkligen. Och så tycker jag också att det är så skönt med Sverige. Att det här med att... Det känns som att man värderar andra saker här än där. Nu vet jag inte om jag pratar i bort i tok här, men det känns som att vi värderar kvalitet på ett annat sätt här. Ja. Jag tror på Sverige. faktiskt, i förlängningen så kommer det ordna sig. Valrörelse 2018. Nej, Jakob Eriksson, jag tror på Sverige. Ja, nej. Den där grejen som kommer, det blir en cirkus. Ja, det blir nog en cirkus. Ja, det blir en extrem cirkus. När det ser ut som det gör nu. Det kan vi ta i en annan podd. Det kan vi ta en annan, den politiska podden. Exakt. Den som går och drömmer om att bli skådespelare, mm, vad ger du för råd? Jag ger det inte. Nej. Det kostar. Så är det. Never give up. Nej, jag tror inte det. Om man inte har prövat tills man känner att nej, jag har uttömt alla möjligheter och, mm, min egen vilja. Ja. Då kan man tänka om. Sådär. Men jag tror att man inte ska ge sig. För den där drömmar är ju väldigt viktigt att ta hand om. Mm. Och även om man inte blir skådespelare så kan man kanske hålla på med det eller tänka det eller, mm, vara det hemma i vardagsrummet liksom. Ja, mellan sina jobb. Och yrket öppnar ju också upp för, som tror jag Annika Hallin som sa det, att har du inget specifikt så kan du alltid skapa dig något eget. Ja. När du har, som, jag menar, en målare till exempel kan inte säga, men jag börjar måla lite här för, ja, att det är kul. Det är det att det är knepigt, jag förstår henne, jag förstår verkligen. Det är väl det att, alltså, jag har alltid haft en sån avund till författare, målare som kan sitta hemma
och skapa det själv. Mm. Här måste du ha någon slags, på något sätt, scen, något slags material, några slags, eller någon slags skådespelare, någon slags grej. Så det är ett jux fram till själva det här, skapa ditt eget. Jag har blivit ganska lat i detta. Jag tycker om att gå till en teater och säga att där är allting klart. Jag går in och gör mitt jobb. Men det fanns en tid när jag var yngre, då var det verkligen, ja men vi drar upp ett gäng och bara lirar. Och tyvärr har jag blivit ganska, vad ska jag säga, alltså den entusiasmen till att göra det räcker inte så långt längre. Mm. Utan det räcker till att jag gör det jag ska göra, och med glädje. Men är det lathet eller är det åldern igen där som... Jo, men alltså, har man kommit till den här åldern när man knyter skorna och så tänker man så här, när man går ner, det är kanske någonting annat jag borde göra när jag ändå är här nere och knyter skorna. Förstår du? Då känner man så här, nej, stå där och klistra affischer och ringa runt och producera. Ja. Det har med lathet att göra, absolut. Och det har också med att göra att, nej, jag måste lägga mitt krut på det jag kan. Jag kan inte producera. Nej. Jag kan lira, liksom. Och jag tror att jag borde göra det. Inte driva en teater. Mm. Eller... Men vad kul det var. Extremt kul. Där kan man snacka om rock'n'roll. Det var en svart källare och sen kör vi bara. Mm. Men det var också... Jag tror att det var andra tider då. Det var enklare. Nu börjar bubbla den här frigruppsteatern i Stockholm igen lite grann. Men då, när jag kom hit på 80-talet, liksom, sent 80-tal. Då var det varje hörn var det stora, bra frigrupper. Mm. Och framförallt så var ju då, på den tiden... Galeasen är bra nu fortfarande. Galeasen och Boulevard som fanns då, som var Boulevardteatern. Det var ju de två som var mina så här, wow, jag såg allting. Jag såg dem flera gånger. Där, alltså Boulevard låg ju på den här nivån att man hade extremt allvarlig mening med det man visade. Samtidigt så hade en väldigt komisk touch i det. Medan Galeasen var att pumpa på ångest och alla uttryck, men det var ju svinkul. Mm. Har du fått förmånen att spela på Galeasen? Ja, två gånger. Mm. Det är fantastiskt bra där. Ja, det är fantastiskt bra där. Men då hade de ju en slags halvfast ensemble, ja, just det. På den tiden. Eller kanske inte fast, men alltså, det var ju en grupp som återkommande var där. Eller den gruppen, Galeasen, var ju en grupp, liksom, vill jag minnas. Du sa tidigare att du såg mycket film och sånt där, eftersom du har varit ifrån yrket ett tag, men hur ofta går du på teater? Jag går för sällan på teater, alltså. Det är som att... det är så skönt att vara hemma ibland. Ja. Jo, men jag borde gå på teater. Det finns en del som jag skulle vilja se nu. Och jag kommer väl gå på det. Men ofta väntar jag in till slutet, sen så har jag missat det. Fan, var sista igår? Ja, nej, vad synd. Här, du kommer väl? Jag kommer. Ja, det är klart jag kommer. Nej, men det har lite med det där, liksom. Jag vet inte. Det är så mycket folk. Ja, exakt. Ja. Nej, men jag ska försöka börja gå lite mer på teater. Det är kul. Ja. När det är bra så är det så jävla bra så att man storknar. Mm. Mm. När det inte är bra så är det tyngre. Ja, då kan det vara riktigt tråkigt. Mm. Det är svårt. Man sitter och se en dålig film är lättare än att se en... Det är bara att trycka på stopp. Konstig föreställning. Ja. Och så kan man inte gå... Men det mesta är bra om man har... Alltså det gäller vilka glasögon man har på sig. Ja. Vill jag se det här? Ja, då går jag in med de ögonen. Okej, okay. Hit me. Ja. Då blir det ofta bra. För du kan också prata mycket om att man kan inte säga att någonting är bra eller dåligt. Och man kan säga så här, det här var inte min grej. Ja, för de som gör det, absolut, måste ju tycka att det är bra. De måste stå för det de gör. Men du vet att... Jo, precis... Men som skådespelare och stå i en produktion som man själv vet är ganska dålig. Oh. Det kostar energi, alltså. Att stå där och nästan ljuga för 800 personer att det här är det bästa ni har sett. Mm. Fast du tycker att det är skit. Ja, och man vet hur det bara kryper i kroppen. Och bara, nej, vad gör jag här? Men det där har med val att göra. Jag har valt det där. Då får jag fan göra det. Mm. Och jag har valt det, får jag göra det efter bästa förmåga. Släpp sargen liksom och kör. Släpp sargen och kör. För jag kan inte bara gegga någon slags förmätenhet att tycka att nej, jag är långt mycket bättre än här. Ja, det är du säkert. Men nu är det här. Oh. Och nu är nu. Då och då. Förut var det. Men nu är nu. Mm. Och sen att stå på scen och göra de här scenerna man är med i. Och den produktionen, även för att jag tycker den är bra, ger ofta. I och med att det är jobb. Mm. Man jobbar och utvecklas. Använder sitt verktyg. Ja, precis. Mm.
Du, den sista frågan. Oj, som ja. Typ sista frågan i alla fall. Sista frågan. Nej, det brukar bli lite tjatigt för lyssnarna här, men det är alltid en ny gäst. Så det är, sista frågan är den enklaste att ställa, men den ofta den svåraste att svara på. Jag vill att du delar med dig av ett kärt minne bakom kulissen. Det var en grej som jag var med i på Stadsteatern för väldigt länge sedan. Det är en föreställning som innefattar en höna. En levande livs? Nej, en nackad höna. Och när jag gick ifrån den scenen så trodde jag att jag hade skitit på mig. Varenda kväll så trodde jag att jag hade skitit på mig. Så jag bara, vad fan? Lukta på alla kläder och så till slut började backa utifrån scenen. Jag måste ha skitit på mig. Jag måste ha skitit på mig. Varje dag? Varje kväll. Och så gick det himla lång tid. Så bara så här, det slutade med att jag kom på att de har inte pressat ut bajset ur hönan. Och det var en riktig nackad höna? Ja, alltså. Så den här kvinnliga skådespelaren har alltså kladdat in hönsbajs på mig, på hela min kropp, kväll efter kväll. Och det tog ett tag innan jag fattade detta. Men den ångest det var när jag gick utifrån scenen, direkt utanför scenen, så tog jag om alkeen och luktade på kalsonger och såg och inga märken. Och hönsskit som luktar så jävla illa också. Ja, det luktade jätteilla. Så det var... Ja, det var ren och skär ångest. Ja, det var en härlig, ett härligt minne. Att skitas på sig på scen, det tror jag är en sån här mardröm som alla har. Ja. Jag tror att jag pratade med någon som faktiskt hade spelat i blöja någon gång på grund av magsjuka. Ja. Nej, det har jag faktiskt klarat mig från. Ja. Förutom hönsbajs då. Ja. Men då, har man det i ansiktet så luktar det verkligen som att det är påtagligt, va? Vad var det för skräs? Nej, det spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. För då vet... Ja, nej. Då vet vi. Ja. Då. Så här, ja, gammal Shakespeare-grej, vad skiter det? Nej, just det, skiter det. Du, Jakob, känner du att du har fått någonting osagt i vårt samtal här? Ja, kring... massor. Nej, men det tar vi en annan gång. Okej, okay. Ja. Vad härligt. Du, jag är jätteglad att du kom in. Tack så mycket för att du sände. Tack själv, alltså. Vad roligt. Askul. Tack.